Hurra! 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 Eller fyra hurra. Zoe. Födelsedagsbarnet vill inte vakna. Och där är ett blött. Där är det så. Kissat. Ja, eller så är det bara som hon druckit väldigt länge. Här är hennes frukost med en paket. Och hennes fina ballong som vi dekorerade igår. Och hennes stora paket står där. Zoe. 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 Grattis älskling. Grattis. Grattis för din dag. Grattis för din dag. Grattis för din dag älskling. Ja. Grattis för din dag. Grattis. Grattis älskling på din ettårsdag. Har du spottat ut nappen nu? Ja, det är väl klart. Här är dina presenter. Ja, den stora får du ta sen. Stora tjejen. Va? Ska du ta? Ananas. Banan. Ska du inte ta en i taget? Det är två. Du tar två. Gott kvar. Jag ska bara gå och kissa. Ja, det är Jag skulle bara passa Soki. Bara så att hon inte vaknar och ramlar. Hej stora tjejen! Ja, vad händer? Ja, det är födelsedagsbarnet. Vem är hon då? Hon äter banan. Oj, oj. Inte. Oj, nu fick du yoghurt. Ska vi äta lite yoghurt? Oj. Ska du äta lite yoghurt? Vad är det? Ja. Jag tittar på det. Oj! Oj! Vet en leksak. Mm. Oj! Du inte öppna den helt? Jag ska inte öppna den helt. Va? Ja? Hjälper dig dra den. Titta! Där ja! Tyckte du om den Zoe? Absolut! Tyckte du om den? Absolut! Tyckte du om den? Är den rolig? Helt trött? Oh. Du vill inte äta mer? Du har din smoothie. Och så har du din gröt. Vi öppnar bamsen till dig. Det.
Ja då! Titta! Ja då! Ska den inte gå om? Zoe! Ska jag? Det är liv. Kom! Ja, dina leksaker nu. Är det Där det? ja. Zoe, Där ballongen. sitter du här och väntar då så åker jag hämta den. Zoe! När är din stora sista present? Där var inte det. Kolla! Titta! Ska du öppna? Kolla! Titta. Vad har du fått för någonting Zoe? Va? Vad har du fått? Vi gratulerar, vi gratulerar våra Zoe idag med blommor och blad. Vi firar hennes dag. Ja, vi gratulerar våra Zoe idag. Hurra! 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 Ska Zoe blåsa? Lycka till. Så vi blåser. Någon får blåsa bakom hennes axel. Zoe, titta! Där! Zoe! Titta där.